Vi har ju, apropå Kjell, vi har ju lite utbyte som sagt med Almedalen den här veckan. Och Kjell, våran bandledare, har varit över och dragit en riktig vals för dem där. Och nu är det tänkt att en av ledarna där ska komma hit till oss. En som inte bara drömmer om att leda landet utan även drömmer att få leda en allsång. Mina damer och herrar, Socialdemokraternas partiledare Mona Sahlin. Hej Mona! Vad var det där? Är det så att du vill att vi ska dansa efter din pipa? Nej, det här är en vovosela. Ja, det är det. Som man tutat i under fotbolls-VM. Ja. Först var den irriterande. Sen hörde man den inte. Man vande sig. Det som vi politiker fungerar ungefär. Det är så du känner. Det låter nästan lite bitter. Är du arg, Mona? Nej, jag är inte arg. Men som kvinna så är det lätt att ta på sig för mycket. Och nu har jag tagit på mig en kavaj ovanför jumpen och det blev för mycket. Nej, men jag har en inre global uppvärmning. Men det kanske beror på min egen klimatförändring, vad vet jag. Kanske det. Ja, men det är mycket jag har tagit på dig. Det är en tuff uppgift det här att du ska nu satsa på att bli Sveriges första kvinnliga statsminister. Och vi kvinnor måste knyta våra nävar för att höras. Var det så det var? Ja. Men du, hur är relationen med Fredrik Reinfeldt? Gillar du honom? Ja, om vi säger så här. Det har varit en del prat om smekmånad. Och jag tycker det hade väl räckt för Fredrik då med en månad. Ja, när han har haft 4 år, det räcker. Nej, allvarligt talat. Vi får mötas på halva vägen var, jag och Reinfeldt. Jag erkänner att han har fel. Om han erkänner att jag har rätt. Det låter ju äntligen lite kompromissvilja här. Så är det. Det är skönt i politiken. Vad är Socialdemokraternas strategi annars inför valet? Ja, vi kör ju med operation dörrknackning. Med vad? Dörrknackning. Aha. Jag går runt och så säger jag så här, knack eller bank på dörren. Vem där, säger de då? Mona, säger jag då. Vilken Mona, säger de då? En som vill måna om sina väljare. Mm. Ja, det där har våran partistrateg hittat på. Jag tyckte det var fyndigt. Ja, det är klockren faktiskt. Vad kan gå fel? Hörru, men vad skiljer om man ser på skillnaden mellan Socialdemokraterna och Moderaterna nu? Ja, vi vill satsa på sånt som jämnar ut sig i längden. Okej, det var det. Ja. Ja. Jag tänkte på, i din roll så är det, jag förstår att det är jätteviktigt att man håller reda på vad man har lovat och vad man har sagt. Och att Nej, jag har aldrig sagt att jag har en aning om det mesta av det där du säger att jag har sagt att jag vet något om. Ja, allvarligt talat, allting kommer att klarna när du läser min bok. Ja, det har vi förstått. Luftslottet som sprängdes 2. Läs det kommer den. För det. Ja, det blir spännande läsning, ja, det förstår vi. Roligt. Men om vi ser framåt, den dröm du har, det är ju att få leda allsång, eller hur? Ja. Nej, det var ju så att Hullfredsfestivalen blev inställd. Ja. Så nu kunde jag komma då, va? Nej, men Bruce Springsteen gillar ju jag mer då. När han sjunger Born in the SSU. Den är bra. Nej, men annars så tycker jag att det vi har gemensamt med det här programmet, det är att alla ska med. Och nu ska vi alla sjunga. Och vad blir det då? Jag har valt Sånt i livet. Jättebra. Någon särskild orsak? Ja. Ja, men den har ett viktigt politiskt budskap. Har den? Ja, när man sjunger den man förlorar vinner en annan. Då ska du tänka på Lars Ohly och Maria Wetterstrand så förstår du. Sidan 86, Sånt i livet. Och det är ledning av Mona Sahlin. Take it away, baby! Sånt i livet. Sånt i livet.
blir det för gott skönt. Ja, det är 2-0 till mig, va? Sånt är livet. Tack själv! Mona Sahlin såg det ut som, men det var ett skickligt illusionstrick utav... Hej, här är jag. Ett skickligt illusionstrick utav Marie Kühler. Eller? Eller var det inte det? Eller var det? Jag tänker om det var.